har nu bott här i över en vecka och det har varit så kaos under flytten så att jag har inte ens tänkt på att filma det. Så att tyvärr har det inte blivit att jag filmade någonting. Men nu har allting lugnat sig lite i alla fall. Det är fortfarande ganska mycket kaos. Jag tänkte att jag i alla fall ska försöka börja filma mer. Jag tänkte nu visa er en liten rundtur på hur lägenheten ser ut. Varning, det är väldigt kaos. Det är flyttkartonger överallt och möbler överallt. Och det är väldigt kaos helt enkelt. Men man kommer i alla fall in här i dörren. Här är toaletten. Jag tänker inte visa er för jag har typ någon slags fobi eller någonting för toaletter överhuvudtaget. Jag hatar alla slags toaletter och jag tycker det är äckligt och ofräscht. Så jag tänker inte visa den. Men i alla fall, så här är toaletten. Här har vi en liten slags korridor men jag tar den sen. Om man går till vänster blir det. Så fortsätter hallen lite. Här går man till vänster och då kommer man till fortsättning av hallen. Här har vi satt en skobänk som inte syns. Här är min lillebrors rum. Jag tänker inte visa er för han kommer mörda mig då. Och sen här ser man en dörröppning. Den går till min mammas rum. Och meningen var att det skulle sitta en dörr här. Alltså hyresvärden sa att de skulle sätta upp en dörr här. Men de har inte gjort det. Ja, så hon har ingen dörr. Men golvet knarrar väldigt mycket om ni stör er på det. Eller så. I alla fall, om man fortsätter rakt fram så kommer man till vardagsrummet. Om ni ser så är det jävligt högt i tak. Undrar om man förstår. Jag tror inte man förstår. Men det är väldigt högt i tak i alla fall. Här har vi i alla fall vår lilla soff och tv-hörna. Så vi har soffan, soffbord och sen har vi tvn här. Vi har fått igång tvn så den funkar i alla fall. Men inte mer än så. Här bakom har vi massa möbler som vi ska sälja. Sideboard som vi inte kommer få plats med i vår nästa lägenhet. Så den ska vi sälja. Vi har även ett vardagsrumsbord som är alldeles för stort. Så det kommer inte heller få plats. Ja, men det står mycket kaos här som ska säljas och rensas och allt sånt där. Men vi har i alla fall vår myshörna här. Mycket fina fönster. Vi har fönster åt tre håll. Så det är mycket ljusinsläpp. Det är väldigt ljust. Det är otroligt trevligt. Men det blir också jävligt varmt här på dagarna. Här är andra halvan av vardagsrummet. Vi har ett vitrinskåp där som är tomt just nu. Vi kommer nog inte packa upp någonting i det under den här lägenheten. För det är nämligen så att vi har hittat en ny lägenhet. Vi visste ju att det här var ett tillfälligt boende. Det här är ju en hyresrätt som vi bor i nu. Och vi visste att vi vill leta någonting, en lägenhet att köpa. Något som är permanent då. Men vi visste inte att det skulle komma så här snabbt. Vi hittade nämligen en lägenhet som var perfekt. I det området som vi också har planerat att vi vill bo i. Och vi gick på visning på den och den var otrolig. Så vi la ett bud och vi fick den. Så vi har alltså köpt en ny lägenhet. Och vi kommer flytta in i den 1 augusti. Nero, det är lugnt. Man hör jättetydligt om det är någon som går i trapphuset. Så Nero har det lite jobbigt. Och det är också mitt i stan. Eller nästan mitt i stan. Så man hör mycket trafik och motorcyklar och ja, det är inte så kul för Nero. Men du behöver inte stå ut så länge till, Nero. Nu när jag spelar in det här så är det i slutet av maj. Så det är nästan bara 2 månader kvar. Här i hörnet så har vi en väldigt fin kakelugn, heter det va? Tyvärr så är den täckt av kartonger och möbler så det är väldigt synd. Men den är jättefin. Så man kan uppskatta den här i
kaoset. Om man sen går till vänster, då kommer man in i min mammas sovrum igen. Och här finns det dörrar. Hon har ställt sin säng i vägen för dörren ser jag nu, så man kan inte ens stänga den. Ja. Det finns dörrar här i alla fall. Och det är ett väldigt litet rum, men det är två rum som sitter ihop med varandra. Så här har hon liksom säng och så. Och sen i nästa rum så är det som en garderob typ. Jag ska inte visa så mycket för det är mammas rum. Men här är liksom ena rummet och här är andra rummet. Om man sen går åt höger istället i vardagsrummet så kommer man till mitt rum. Här är det dubbeldörrar. Ner och jag ska stänga här för att visa bara. Jag kommer öppna direkt, okej. Okay. Fint va? Det är väldigt lyxigt. Det känns lite som att bo i Östermalm i Stockholm typ. Högt i tak, väldigt gammal lägenhet. Alltså, jag gillar den här lägenheten. Förutom att vi bor mitt i stan. Nu när jag har fått testa på att bo så här mitt i stan så inser jag att det är nog inte min grej. Inte just nu i alla fall. Jag tror att jag vill testa på det mer någon gång i livet. Men inte med en hund tror jag. För att jag tycker så synd om ner och sen. I alla fall, här kommer vi in till mitt rum. Väldigt stort rum faktiskt. Jäkligt stort rum. Här har jag sängen. Ett fönster. Alltså jag flyttar kameran hela tiden. Jag vet inte om ni ser bra. Okej, så här kan man ha. Här är sängen. Och det är liksom så här inbucklat eller vad det heter. Så det är liksom perfekt för sängen här. Här på sidan av sängen så har vi en inbyggd garderob. Hänger ingenting där i just nu. Och det kommer antagligen inte göra det. Eller jo, kanske. Jag tänker att jag ska hänga upp mina klänningar typ, för det är de jag använder. På andra sidan har vi också en till inbyggd garderob. Och där har jag bara slängt in allt jag äger typ. Nu går den dock inte att öppna för jag har ställt ett sminkbord här i vägen som jag håller på att sälja. Men det ligger i alla fall massa skit här i. Om vi nu ska visa den kaosiga halvan av rummet så ser det ut så här. Jävligt mycket kartonger. En stor gossehund till Nero som han inte tycker om. Men jag tycker om den. Ett datorbord som står där som ska byggas ihop. Jag måste nog göra det snart för att kunna redigera, men jag har inte haft lust med det. Här står också en keyboard som jag har haft väldigt länge. Den har bara stått i källaren. Jag fick den i present tror jag för många, många år sedan. När jag ville lära mig att spela piano och det höll ju några veckor säkert. Så den ska jag också sälja. Jag väntar bara på att jag ska hitta sladden till den. Jag har verkligen ingen aning hur sjutton jag ska kunna hitta sladden till den. Men ja, den står där i alla fall och väntar. Det som är speciellt med mitt rum är att den har två ingångar. Så vi hade de där dubbeldörrarna där. Sen om man fortsätter hit, då har vi en till dörr. Och här kommer man in till en liten mini-korridor typ. Nu ska vi se, ska jag flytta kameran ännu en gång. Här kommer man liksom in i korridoren från mitt rum. Och rakt fram här så ser ni att vi har köket. Om man går hit åt höger blir det. Så är det en väldigt smal korridor. Och där kommer man ut i hallen igen. I början så sa jag att det ligger en korridor här men vi tar det sen. Och det är den här korridoren alltså som leder hit. Här har vi faktiskt ett jättefint inbyggt skåp, så gammeldags. Alltså jag tycker det här är så fint. Här har vi i alla fall Neros grejer. Så vi har hans godis och hans skötsel och
lite grejer. Här har vi leksaker. Jättebra. Älskar det här skåpet. Om man istället går till vänster från mitt rum, då kommer man till den här dörren. Och här finns det en liten skylt till och med, där det står kontor. Det, alltså jag blir så exalterad av den här lägenheten. Det är därför jag måste göra en tour för det här, för att jag ska komma ihåg det själv när jag blir gammal. För det här kommer vara den finaste lägenheten jag har bott i, känner jag på mig. I alla fall, så här har vi ett kontor. Det är här jag har suttit på dagarna nu och pluggat matte. För att jag har bråttom med matte nu. Jag har ett sista prov innan jag får betyg i matte. Kontoret är ganska litet, så jag vet inte hur bra det kommer synas. Men det blir också motljus här nu, jag beklagar. Men här har jag i alla fall skrivbord och stol. Alltså, jag måste visa de här miniväxterna. Jag köpte dem för typ 3 dagar sedan. Så köpte jag de här på Blomsterlandet. Alltså, det här är typ det gulligaste jag har sett. De är äkta alltså. Med de här minikrukorna. Alltså, är inte det här det finaste ni har sett? Den här är liksom rosa. Så de kan jag titta på här i alla fall. Medan jag pluggar. Och sen har jag utdikt också rakt in till grannen. Jättekul. Här uppe har vi något slags skåp. Som jag trodde att jag skulle kunna förvara grejer i. Men det kunde man ju då inte. Det är något sånt här. Elskåp. Proppskåp. Kanske. Jag vet inte vad det är. Man kan i alla fall inte använda skåpet. Här finns det också ett litet förråd, eller vad man ska säga. En inbyggd garderob typ. Så här har jag lagt in alla kartonger som skulle in hit. Så jag har tömt dem. Det som jag kommer använda i alla fall. Och sen har jag bara ställt in dem här i en hög. Det känns typ ingen mening att packa upp saker längre för att vi ska flytta så snart igen. Det känns mer som att man måste börja packa igen nu. Hur 17 ska jag kunna visa det här? Okej, här ser ni in i förrådet. Och här så är det små hyllor på sidan. Och här har jag då ställt det som jag typ kommer använda. Så pennor, lite block och post-its och häftapparat och tejp. Och här står lite grejer som jag inte har packat upp, för jag orkar inte. Det var i alla fall kontoret. Här har vi också en liten lapp på med schema för Neros tandborstning. Vi har haft mycket problem med Neros tandborstning. Och det är ju helt vårt fel. Men ja, det har inte gått bra. Vi har helt enkelt inte tränat honom tillräckligt mycket, tillräckligt bra, tillräckligt ofta för att han ska ha vant sig vid tandborstningen. Så ja, det blir inte så mycket borstat, utan det blir mer att vi nuddar hans tänder. Så nu har jag liksom satt upp ett schema här. Vem som ska göra tandborstning vilken dag och exakt vad man ska göra. För nu så ska vi börja på riktigt vänja honom. Så först ska vi liksom typ så här känna utanpå hans mun, och sen ska vi typ nudda tandborsten, sen ska vi nudda fingrarna på tänderna. Så väldigt så här sakta steg, och ja, så han verkligen accepterar det, så att han inte tycker det är så läskigt. Så här har vi schema för det i alla fall. Och som sagt, om man fortsätter framåt så kommer man till köket. Ja, jag vet inte vad som är så... Jag vet inte om det är något intressant här att visa egentligen. Men kyl och frys. Lådor, skåp. Ugn, spis. Ja. Här har vi också lite mer förvaringsgarderoben. Nu ser man inte ens, men vi har städgrejer och så här. I hörnet av köket så har vi införskaffat ett köksbord. Vi hade inte det här tidigare. Ett runt med fina trästolar från IKEA, alltihop. Jättefint faktiskt. Men förhoppningsvis så kommer det här få plats i nya lägenheten. Det kommer inte få plats i köket och, för det är ganska litet kök. Men förhoppningsvis får det plats i vardagsrummet.
Det vore väldigt sorgligt om vi har köpt det här nu och sen behöver sälja det direkt. Här har vi ett till sånt här inbyggt skåp också. Ja, vi har typ lite random grejer här. Lite mediciner, lite bakplåtspapper. Ja. Vi har också någon liten slags kaffehörna här typ. Som mamma har fixat. Så vi har ju sugrör, te, kaffe, kaffesirap, en kaka. Trevligt. Det som är lite speciellt är att här ser ni en dörr. Och den här går liksom ut till trapphuset. Så vi har alltså två ingångar i vår lägenhet. Den första som vanligt till entrén, hallen. Och sen har vi en till köket. Det är lite konstigt tycker jag. Lite läskigt faktiskt. Så man kan gå in på två ställen. Men så är det. Det här har blivit nya favoritställe. På våran balkongfilt. Hej, Nero. Hej. Vi har ingen balkong i den här lägenheten som ni märkte. Men vi kommer ha det i nästa lägenhet. Men det var i alla fall hela lägenheten. Nero, vill du inte komma här och sitta med mig? Kom. Okej, du får ligga kvar här då. Det är så varmt här. Det jag skulle säga om den nya lägenheten. Jag kommer nog lägga in lite bilder här tror jag. För den är jättefin. Alltså jättefräsch och typ modern. Det har bott en elektriker där innan. Så den är liksom... Han har installerat massa så här lampor. Och man kan styra belysningen genom mobilen. Alltså, det är väldigt modernt helt enkelt. Den är jättefin verkligen. Oj, nu har det ringt någon. Det som är med lägenheten är att det är en trea. Den här som ni märkte har väldigt många rum. Och vi har ju bott i en fyra i 15 år. Och det betyder alltså vi har bara två sovrum. Och vi är tre personer. Men meningen varför vi gör så är för att vi köper ju den lägenheten så det blir en mer permanent bostad. Och jag har planerat att jag vill flytta hemifrån typ väldigt snart. Jag ska bara liksom... Jag måste börja plugga för jag ska börja på komvux. Så jag ska faktiskt träffa en SYV nästa vecka. Och då ska jag planera lite mer vad jag ska plugga och så. Jag måste börja plugga för att se vad jag liksom får för inkomster och så. För inkomsterna som jag får är ju då studiebidrag och sen får jag också aktivitetsersättning som det heter. Och det är för att jag har diagnoser och att jag behöver längre tid på mig för att bli klar med grundskolan och gymnasiet. Så jag måste helt enkelt börja plugga först för att se vad jag får för inkomster för att sen se vad jag har råd med helt enkelt för att flytta hemifrån. Men planen är i alla fall att jag ska flytta hemifrån inom en kort framtid. Det är därför vi tänkte att en trea blir bra. För då är det bara min mamma och min lillebror som bor. Och då är det ju lagom i en trea. Så det blir trångt ett tag. Nu hade min kamera tydligen slutat spela in så jag vet inte när den gjorde det. Just det jag skulle säga. Eftersom en person kommer sova i vardagsrummet ett tag så ska vi sälja den här soffan också. Och köpa en bäddsoffa. För att det blir smidigare överlag också under en längre tid om vi får gäster och så. Och sen finns det ju också ofta förvaring i en bäddsoffa så det är perfekt. För det finns ju då mindre förvaring än vad vi är vana vid. Så typ vårt största projekt nu innan vi flyttar är att rensa så mycket som möjligt. Och också sälja möbler. Så det blir spännande att se hur vi lyckas med det. Så det är mycket som händer nu och ni får hänga med förhoppningsvis. Jag måste i alla fall plugga idag. Fortsätta plugga matte. Vad är det mer som händer idag? Vi får se hur mycket jag orkar. Men det är så mycket som händer nu. Alltså min hjärna känns väldigt kaos. Igår beställde jag en almanacka för att jag måste ha en almanacka för att kunna planera allt utan att ha allt i hjärnan. Så jag beställde en sån här från personlig almanacka.
Jag har haft almanackor i omgångar i mitt liv. Och varje gång jag köper den så tar jag alltid från personlig almanacka. För jag tycker det är så nice att kunna välja exakt hur jag vill ha den själv. Så den kommer väl om någon vecka förhoppningsvis. Innan dess får jag bara försöka hålla mig lugn på något sätt. Okej, då ska vi ta och plugga lite matte då. Nero! Nero, kan du hålla mig sällskap här inne? Kom, jag har lagt en bädd till dig här. Okej, jag verkar inte få något sällskap av Nero. Kolla, jag har gjort första så här listan. På alla kapitel som jag ska göra. Så kan jag checka av dem. Så det är nice. Jag har ändå gjort... Jag har ändå kommit ganska långt. Det är typ 2 veckor kvar tills jag ska skriva prov. Jävlar vad varmt det är här inne. Helvete. Okej, nu ska jag plugga på riktigt. Så ska vi se. Nu ska jag göra statistik. Typ värde och variationsbredd. Det här har jag gjort förut. Det här borde inte vara så svårt. 5 plus 8 plus 4 plus 9 delat på 10. Plus 8 plus 4 plus 9.